Här sitter Pontus. Han skissar på ett korttrick som snart kommer ses av miljoner människor. Han är magiker och en av deltagarna i vår företagsinkubator på Dalarna Science Park. Dalarna Science Park, det kanske låter bekant, men du kan inte riktigt placera det. Dels är vi ett hus, men vi finns också i hela Dalarna och hela världen. Vi kopplar ihop olika branscher för att skapa förnyelse, nya innovationer. Människorna vi jobbar med brinner för det de gör och de förenklar vårt sätt att leva i smått och stort. Kamparna Malin och Lasse älskar att upptäcka nya smultronställen. Deras tjänst gör det möjligt att hitta rätt campingplats, lika enkelt som att boka ett hotellrum. Muse och Faisa är två energiingenjörer som vill ge fler människor tillgång till förnybar el genom att installera solcellssystem i Östafrika. Niklas och Ulrika är hotellägarna som tröttnade på krångliga brandskyddskontroller. De tänkte att det måste finnas ett enklare sätt att göra det på. Det fanns det inte, så de gjorde en egen. Stefan är en av dem som sitter i vårt coworking space. Här är oväntade möten mer regel än undantag. Och även om du jobbar med ditt kommer du känna energin det ger att sitta tillsammans. Här görs olika materialtester. Magnus på labbet ska visa oss. Oj, tyvärr verkar vissa vara lite för hemliga. Vem är då den där företagsmatchmaken Göran? Någon slags kreativt geni? Eller är han bara obotligt nyfiken på människor och idéer? Vi vet i alla fall att när nya idéer och erfarenheter möts skapas innovativt företagande. Oliktänkande träffas inte om inte någon jobbar för det. Det är vi, Dalarna Science Park.